Mange? Hej. Hej. Ja, lite stökigt, men kom in för fan. Ja, tack. Ja, det är ungarnas Lottas nya kille. Jag är allergisk. Jag ska inte störa, jag bara tänkte att... Nej, du står inte alls. Vill du ha något? Är du hungrig? Ja, vi får dela. Så, ja, hur känns det då? Nej, jag vet inte. Jobbigt. Det där med klassfester är kanske något man ska skita i. Ja. Alltså jag vet precis hur det känns, va? Men det går över. Jag lovar, sen känns allt skitbra.